Den, kanske lite av den. Den där måste jag ha. Perfekt. Nu kanske jag också kan bli en av de där parodiskaparna. Fast jag blir nog aldrig så bra som de andra parodiskaparna. Hur gör de egentligen? De är så bra. You ate chicken. Dammsugare också. Vad ska jag nu göra för video? Perfekt. Det här blir nog lätt. Då är det bara att vänta i 6 timmar och så har jag videon. Vad var det? Försöker någon att ringa mig eller? Jag får väl svara då. Hello. Vem är du? I worked in that office before you. Varför ringer du mig? I wanted to help you get settled in on your first night. Vad menar du? These characters, if they happen to see you after hours, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Vad bra att jag får plats i en sån. Alright, good night. Hum, vad kan jag göra nu? Vad är det här? Wow, kameror. Nu kan jag se vad som finns här. Nej, det här var ju ändå ganska tråkigt. Vad mer finns det att göra här egentligen? Det finns de här dörrarna, men varför finns det lampor? Danskarna hör allt. Vem är du? Dansken, åh nej. I also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera view. Close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. Vad gör jag nu? Det är över 5 timmar kvar tills natten är slut. Chicken. Vad var det? Chicken. Ljudet kom ungefär härifrån. Det känns som om jag har hört det förut. You ate chicken. You ate chicken. Vad gör jag nu? Det är 4 timmar kvar. Den ska nu göra ett. Så det är bäst att idag passa på att leva för fullt, min vän. Den ska nu göra ett. In middag. Varför får du ett plats? Chicken. Varför ska du alltid hantera de dåliga glädjer? Vänta nu, hur kom jag in hit igen? Vem bryr sig? Det är 3 timmar kvar tills natten är slut. Förresten, hur kan tiden gå så snabbt? Varje timme verkar bara vara 1,5 minut lång. Kan inte videon vara klar snart? Den är redan nästan 5 minuter lång. Vad var det? Jag kan nog inte fortsätta jobba där. Vad bra att det finns en massa andra liknande jobb.